a sight from my soul. Tomato. Ja, på tal om inga vapen. Ja, precis. Jag tror på detta då. Du gör det. What's tomato with you? Då vet vi vem vi skyller för om vi inte får någonting. Jajamän. Hur ser I det can ut? Take it. En, två, tre, fyra, fem personer ser jag i luften. Nej. Vad gör de här? Jag vet inte. Demon har en revolver i alla fall. Eller en tjorre. Jag har en revolver. Jag tror nästan alla landade hos Johan. En nära. Ja. Där han hade ju en sån med. Någon tog hans vapen, va? Johan, kan jag få en shotgun av dig? Ja, nej, jag trodde det är Johan. Jag har ingen shotgun. Jag har en shotgun. Ja, jag har den nu. Var landar de andra då? I huset, eller? Ja, eller bort till Anarchy, eller? Nej, han är precis utanför HS. Bra. En annan uppe vid trädet också. Mm. Baksidan detta. Bra, Dim. Det är en till här någonstans. Ja, täck mig eller någonting. Jag vet inte vad han är för. Håll dig nära mig så att vi inte blir... Tror han upp... Tyckte jag såg han uppe vid... här uppe på den här lilla ön här vid någonstans. Ja, jag tyckte med. Han var där inne. Ja, han är vid bussen. Vid bussen? Så. Det är två här inne. En är jättetaggad. Nästan död. Jag ligger nu. Oh, jag ligger nu. Är på taket med mig. Han är jättetaggad. Är han kvar på taket? Ja, han hoppar ner. Han hoppar ner nu. Bakom er. Nice, Johan. Du plockade yeah. Allihopa. Klart. Hur många kills har du nu? Jag har bara fyra. Åh, ett med mig. Helvete! Skärpning, alltså. Det är folk här ute på bryggan. På bryggan? Här bakom det gråa huset, men jag tror fan han var själv, alltså. Han har typ ett halvt HP kvar med. Där var han. Han är då. Ja, där fick vi en till. En till, en till. En, han är bortanför där. Två till kommer från 120. Ja, där. Jag ligger ner. En till ovanför. I granen. Han ligger ner. Måste ju vara fler folk för de dog ju inte. Mm. Ja, och han lämnar och han där borta, va? Eller? Det ligger en... lite skit här vi. Ingen sniper eller något sånt? Nej. Men där låg en... har du... Ja, du hade. Det är bra. Då får jag full sköld istället. Woho! De här... blir flankade uppifrån nu. Över mig eller något. Jag kollar här borta bara för att se hur... Det var krig där borta. Ja. Så det är en jävla gran i vägen. Oh! Här är vi mig, här är vi mig. Jag kommer, jag kommer. Ja, jag fuckar långt bort där, kommer man. Var det fler eller? Ja, han blev bara knockad så antar det.
Ja, de står nere i stan, nere i stan. Ja, där. Jag ser inte de härifrån. De ser mig. Där ser jag en på taket. En knockad. En till knockad. Är han inne i fotbollshallen med? Okej. Okay. Det måste vara sista, va? Vi är ju så långt utanför ringen nu med. Oh, jag vet inte. Det ligger jävligt mycket loot där nere. Jag är nere nu. Alltså, ni har bara... Ni, där bak! Bakom byggnaden, jag träffar en jättemånga gånger. Ja, vi lämnar, annars sticker vi ut ringen lite. Han kommer antagligen dö i ringen. Ja, vi ska finnas. Är det berget här till vänster, eller? Vad sa du? Nej, fan, det är utanför där ju. Vi skulle ta den nästan, vi är vi här nu ju. Demon, akta dig nu för ringen. Yes, jag bara håller koll på honom. Ser du dem? Ja, han är utanför stormen nu. Han har bygget på nord med. Jag har en launchpad också nu. Frågan är, ska vi upp på berget eller? Ja, varför inte? Det måste vara han som dog i stormen nu. Ja, det måste ha varit det. På den höjden som är rakt över kanske? Ja, det är väl innanför, va? Ja, vi kör på det. Yes. Ja, vi kommer ju inte komma upp på den, men vi kan köra dit åt jo, eller? Jo, tror du inte det? Alltså, den där som är precis här vid. Ja, den. Det är ju innanför ringen. Det är folk precis vid 332. Ett helt team. Ja, under oss där. Yes. Bygg så snabbt du landar där. Ja, jag har ingenting att bygga med längre. Satan vad de skjuter på oss. En är träffad med rocket launcher. En knockad. Ja, jag träffar en efter. Han där med... Åh oh, jävlar vilket snackbeskott han då. Det var riktigt bra gjort då. Nej. Ja, vänta. Shit. Jag har bara två skott i... Ja, han kvar. Oh, var kommer de skotten ifrån? Jag har 640 skott till dig. De är uppe på samma berg som vi var. Aha. Ta en healthpack där. Och kasta ammo till mig samtidigt. Det löser jag. Skulle jag skjuta sönder deras lunchbar där vi... Bra tänkt. De där som vi sköt på innan har ju plockat upp sina kompisar nu, jag är helt säker på. En knockar där uppe och den andra hoppar ner. Bra skott, Johan. Jag har prickat honom. Han är ju så död där uppe ju. Ja, han är utanför uppe. Ja, han rabbar ner nu. Det är någon här uppe. Här uppe? Ja, vid oss. Nej, han ramlar ner igen. Han är knockad med. Han där som sprang där uppifrån innan är nedanför oss någonstans nu. Åh nej! Jag har ingenting att bygga med så du måste ta dig hit. Håll koll bakom mig nu bara för där han kan komma upp när som helst. En knockad till. Är det någon som har health pack eller någonting? Ja, jag har det sen. Ligger här. F-
fan, vi måste flytta på oss med. Jag har ingen mer launchpad, tror jag. Ja, oh, vi har typ inga grejer att bygga med heller. Nej. Jag har hur mycket skit som helst, har jag. Ja, jag har ingenting, ja. Jag bara, är han som är bakom oss i frågan? Jag tycker vi hoppar ner, och för de ressar här nere. Ja, pusha. Ja, men, ja, de dog i alla fall, och jag med. Alltså, de dog allihopa. Ja, jag splodade tre stycken där nere. Jag ska bara spela och titta om jag kan låta lite grejer så vi kan bygga lite mer. Ja, alltså 600 wood i alla fall. Det lär ju bara vara tre kvar. Ja. Och han nej, där... Fyra kvar givetvis. Ja, han är nu själv så det är nog tre i ett team kanske och sen så... Då sitter det ett hus där inne då, eller? Jag behöver HP så du bara smäller. Ah, här ligger granatgevär och sånt skit. Här ligger massa grejer. Och scar och allt möjligt. Ja, vi måste in nu, va? Vid huset, närmsta. Där låg massa saker med ingen ammo i norr. Den där, så. Där nere. Där du hoppar ner nu, Jaws, där fanns en innan. Utsidan igen. Bra, Jaws, jag prickar han också, så att det... Sista är unknown då. Källan! Ah, okej. Okay. En. Bara nejda ner där. Nice. Ja, men det var en som var knockad redan. Det är väl båda där nere då. Har du med några? Nej, har du några? Nej. Ska vi bara hoppa ner då, Jola? Nej, det är dumt kanske. Okej då. Jag tror båda säkert är där nere. Har du någon granat eller? Nej, inte det heller. Ingenting. En död. Han var nog fan själv. Okej. Då har vi en till som är här någonstans. Ligger massa skit nere i källaren. Jag bara springer ut på fotbollsplanen. Håll koll på mig nu så att jag inte dör av någonting. Ska vi försöka göra en trap kill eller? Aj. Pussis! Ja, men det känns så dumt nu när vi har kämpat efter en vinst. Jo. Okej då. Han är här vid mig. Jag tar en no-scope. Gött. Nice boys. Nice. Bra spelat. Vad slutade vi på allihopa? Jag fick bara 5. Ja, det är 10. Ja, du Jesus. Kom igång på slutet du. Ja, det gjorde jag sannoliken. Vadå, fick du 10? Jajamän. Ja, men det är gött.